Lugna puckar. Jag ska lösa fallet och jag kommer med en gång. Efter att jag avlidit ska all min egendom tillfalla Elina Hautala. Va? Det är ju möjligt. Absolut. Vad är det här? So, did you know, Carl? He was a nice guy. One time I remember he took me to a bar and bought me a glass of single malt whiskey. Speak for yourself. No, speak for yourself. Bullshit. I'll send my dogs if you don't. Dogs? You don't have any dogs. Ah, come on, let's go. Come on, turn up.